Att leda team i en uppkopplad värld är svårt. Och det blir extra svårt med tanke på att vi med hjälp av tekniken kan jobba var vi vill och när vi vill. En riktigt viktig pusselbit för att åstadkomma välmående team som skapar bra resultat är tillit. Om vi lyckas uppnå en hög nivå av tillit i gruppen så kan vi öka engagemanget, öka produktiviteten och vi kan minska sjukfrånvaron. Några riktigt bra tips för att öka nivån av tilliten i en grupp är att ge riktigt utmanande mål, att ge positiv feedback när man gör bra saker, att undvika detaljstyrning och att öppna upp och visa sårbarhet inför gruppen.